Hejsan och välkomna till chokladprovning med Anders, avsnitt 155. Det är den 22 oktober 2012. Och idag hade jag faktiskt tänkt att det skulle bli en trevlig chokladprovning med årets årgångschoklader från Valrhona. Men mitt paket har inte kommit. Jag väntar ända fram till nu. Nu klockan 16:15. Vänta fram till nu liksom för att få signal att paketet finns där borta att hämta. Men nej, det har jag inte dykt upp. Hoppas det dyker upp imorgon för jag har chokladprovning på onsdag. Det blir illa om jag inte får chokladen. Då får vi improvisera i den övriga högen. Så istället tar vi två choklader. Den ena är Chocolata mjölkchoklad. Jag glömde att kolla vart den kommer ifrån. Den är tillverkad i EU för Priva Grossisterna AB. Jag har det. Socker, kakaofett, mjölkpulver, kakaomassa, vegetabiliskt fett, vasslepulver, emulgeringsmedel och arom. Det andra är Eclat de Cacao Nestlé, en sån där superstor matkoncern. De gör också choklad. Det här är aldrig talas om förut. 25% kakao i den mjölkchokladen, mycket socker med andra ord. Och här är det kakaomassa, socker, karamelliserad kakaoböna, styckad, 12%. Kakaosmör, smörfett, emulgeringsmedel, vaniljextrakt. Varför har man smörfett i? Ja, det räcker med kakaosmör. Men det är 64% kakaohalt där det finns kakao. Men då är det ju till och med krossade kakaobönor så egentligen borde det vara mer. Men, sluta bara blanda så kom igen och prova chokladen nu. Det är därför vi är här. Nu ska vi prova choklad. Mjölkchoklad, 25% kakaohalt. Jag tycker det ska vara 30% om det ska vara... Får kallas choklad. Vi tar och öppnar upp den här förpackningen. Tittar på färgen. Rätt så ljus, brun, nästan lite grådassig tycker jag. Kanske är för att det är så grått väder ute. Solen har gått i moln och nu är det bara grå himmel och nu väntar väl ytterligare sånt här trevligt oktoberväder. Så vi tar lite socker och lite fett så blir vi lite gladare. Vi tar och luktar på den här. Det luktar inte så mycket fett, det luktar ganska torrt faktiskt. Det luktar... Någon blandning mellan O'boy-pulver och vanlig sån där kakaopulver, ögonchokladkakaopulver. Och lite socker. Det var luktar. Jaha. O'boy, ögonkakao och socker. Ja, lite sur doft av gammal mjölk också. Ursäkta mig, men chokolata. Ja, vi kör. Vi smakar. Hård och fin. Den har inte varit kyl. Den lägger jag i mitt lilla normala chokladskaveri. Det smakar som Marabou mjölkchoklad lite grann. Fast inte... Den här är lite torrare, lite mer pulver känner sig konsistensen också. Inte det karamelliserade socker som Marabou brukar ha, utan här var det mera ett torrt pulver i. Men med en relativt söt smak då. Och en ganska kort eftersmak, vilket gör att det här inte blir någon halsbrännevarning på den här. Det är väl okej för en mjölkchoklad för bara några kronor paketet och med bara 25% kakao. Ja, godis är gott. Den smakar faktiskt lite mjölkchoklad, lite choklad, lite torrt så. Den får en 3 utav mig. 3 utav 10. Då går vi över på Nestlé Eclair istället. Här är det fina paketet. Här öppnar man. Aha.
Det är gjutet i liksom... Ser ni att det är lite form på... De går mot varandra så här. Nästan lite som tegelpannor eller någonting sånt. Oj, bryter av den. Så. Mörkt, läder, röd, brun skulle jag säga att chokladfärgen är. På baksidan ser man att det är någonting inuti, alltså det är de här krossade kakaobönorna som har varit kanderade. Istället för kanderade mandlar som är jättegott så kan man då kandera kakaobönor. Det ska bli intressant att smaka. För kanderade mandlar med choklad runt om, med mörk choklad runt om. Det kan kanon gott. Här är 64% kakao. Och det är Nestlé och vi doftar lite mer med det. Doftar ovanligt syrligt för att vara kakao och... Känner inte den kanderade doften som man kan känna ibland. Utan här är det röda vinbär och torr choklad. Och sen en... Om möjligtvis en liten svag nyans av socker. Torrt strösocker, ni vet. Det luktar ju nästan ingenting, men det finns alltid någon doft där. Ja, vi tar och smakar. Knastrigt på en gång. Det är mycket krossade kakaobönor med socker. Men det hjälper till att skapa en ganska besk smak. En besk smak av choklad. Och det är okej. Det är så det ska vara. Choklad är besk. Bitter. Det finns en liten syrlighet i den här chokladen. Precis som den doftar lite lätt röda vinbär så smakar den någon form av syra. Jag kan inte säga att det är röda bär, men lite syrlig är den. Och sen så. En ganska mörk, nästan lite kaffenyans i smaken. Det sista chokladen som försvinner undan. Sen har jag nu en massa kakaobönssmulor i munnen. Och ibland kan det vara väldigt torrt och så, men de här har ju varit kanderade, alltså frästa i socker. Den här passar nog alldeles utmärkt till er som älskar kaffe. Eller varför inte till ett stort glas stout. Eller ja, porter eller något sånt. Choklad smaksatt med choklad och socker blir rätt gott. Jag ger den här 6 av 10. Och det blir en lång eftersmak av mörk torr choklad. När man har en massa krossade kakaobönor i chokladen. Den tror jag nog jag får hälla upp någon porter till och mumsa lite grann på någon dag här under veckan när jag får tid över. Och det var väl allt för denna gång och så hoppas jag att det paketet kommer imorgon så att nästa måndag då provar vi Valeronas årgångschoklader. Hej!